hot dirty travel, isn't it?
Bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 bravo.
En weet jij nog verder dan dat? Weet jij nog? En zij was, want dat heb je mij al een keer verteld, denk ik, maar zij was van mij. Gelukkig om dat geliefd, ja. Pero para palabra, dabo. Claro, da papá, papá.
Dat zoiets is rond die tijd. Ik denk dat zoiets is rond die tijd. En dag kommer jag låta så mycket bättre.
jävligt nej, men dina hörnlipplar. Studion hade inte råd med en riktig skådespelare. Studion hade inte råd med en riktig skådespelare. En dag kommer jag låta så mycket bättre.
Ah. Ah. Tiro para para la dabo. I'm just following you on that, Brenda. I'm just going to you and I, Brenda. You already got dirty trouble, Brenda.
Alle drabbler i skolen her, blir så drabbler, blir så. Studion hade inte råd med en riktig skådespelare.
Hindi ako pupunta. Isang kapalit na boses. Thank you.
Han vill redan köra det ganska. Thank you.
Jag tror inte han tycker att det var en... Han bryr upp bara på Rokoro. Umaasa kami na posible itong baguhin. Mukhang maganda iyon. Jag vill ge honom en rörelse.
Around this world, you and I, Brenda. You'll deal with the dead, you won't do that. Jolly girl, you and you and someone. You'll deal with it, but you won't do bad with it.
Who empties what only do you and I bring to it?